Så, detta är inget, eller det är ett nytt par för mig, men det är ingen ny modell och sådär. Under Armour Curry 2 Black History Month. Egentligen, så här är det. Curry 2 säljer jättebra i USA. Mycket bättre än LeBron. Säkert av flera anledningar, men det gjorde att jag blev nyfiken på modellen. Jag har varit nyfiken på Under Armours basketmodell överhuvudtaget ett tag, men ingen har dem i Sverige. Sen i höstas, någon gång, oktober, november, så fick jag se skisserna på Curry 3, nästa modell då. Och då tyckte jag att de såg lite väl spacade ut, lite för mycket. Så att jag tänkte, ja, men jag väntar tills jag får se en riktig bild på dem innan jag beställer ett par. För då hade jag möjligheten att beställa dem via Foot Street. För de ska börja sälja Under Armour nu. Samtidigt så är Stephen Curry med i GQ Magazine. Och då har han denna modellen på sig. Och då tyckte jag, för jag tycker om färgen, och tyckte jag, shit, de var nice. Jag trodde att det kanske var Curry 3-orna också till och med. Jättesnygg modell, färg, så jag bara väntar på att de skulle komma. Sen i februari så visades dessa. Detta är då Under Armours Black History Month-modell. Och nu, för någon vecka sen, så visar de spionbilder på Curry 3-orna och de är inte alls snygga. Precis som D-Rolls kommande modell är inte heller snygg. Så då tänkte jag, nej, men jag måste ha på Curry 2, så jag köpte den. Testa. Och det fanns fyra modeller som jag gillade. De som han hade till sin födelsedag, som är vita med typ godissula. Någon jubileumsgrej som är vita med bara denna här i guld. Ett par gul och svarta som jag redan har ett par olika modeller utav. Och så dessa. Som jag också egentligen redan har. In annan. Detta är ju sim. Detta är ju LeBron. Maroon. Vilket är min nya favoritfärg tydligen. Och det är väl med dessa. Nej, det är ju en LeBron 13 vi ska jämföra med. Men här är same. Så vad jag ska med dessa till igen, det vet jag inte. Utan det är mer ett test. Snygg färg. Sulan gör mycket. En väldigt lätt modell. Mycket, mycket lättare än LeBron 12. Och LeBron 13 orkar jag inte hämta. Men de är lättare än dem också. Skon känns billigare, vilket den är i USA. Här, om ni ser i limmet där, det ser inte riktigt toppen ut. Och det kommer snabbt bli creases och sprickningar där. Sulan känns inte att vara något märkvärdigt. Jag har bara haft på mig skorna väldigt snabbt och då tyckte jag att de var lite svåra att ta på sig. Denna här, den var hög, tight. Så som en basketsko, prestandasko, de är säkert jättebra. Detta här på insidan vet jag inte vad det ska vara. Jag kan lägga upp bilder på det sen. Det ska vara något medicinskt, antar jag. Snygg sko och jag kan absolut förstå varför de säljer så jättebra i USA. Stephen Curry är grym. Han hade dessa på sig på Martin Luther King Day som är, jag vet inte, 18 januari eller 18 februari, nej, 18 januari tror jag det. Och den matchen vann de med 136 poäng mot typ 86. Alltså de är ju riktigt grymma nu, Warriors. Det gör ju mycket att skonstil gör bra. Sen är det en snygg modell. Ser ut som en klassisk basketmodell. Och då relativt dyra. $130 i USA. Jag vet inte vem som har dem i Sverige. Foot Street kommer att finna de kommande modellerna som sagt. Framförallt de låga. Men Under Armour har ju en svensk webbshop som fungerar ibland. När du går in på deras hemsida så kan du välja USA eller Sverige. Och ibland när du trycker på Sverige så funkar det. Oftast så bara läggs sidan ner helt och hållet. Men där är Under Armour så ful att de tar alltså 2000 kronor för dessa. Och då är det inte så roligt.
2000 spänn, det är mycket pengar och det var de inte värda. 130 dollar, lite taxes och grejer och så att bli räkna högt 1300 spänn, 1200 spänn. Absolut, det tycker jag absolut de är värda. Men att beställa dem via Under Armour och att de tar sån jäkla avgift att de kostar 2000 kronor, det är inte så roligt. Snygga är de. Jag kommer använda dem. Jag ska göra en on foot också. De var lite tajta tyckte jag när jag bara hade dem snabbt på mig. Det här med limbubblorna retar mig rätt så mycket. Och sen så trodde jag faktiskt inte att de skulle vara så här jättelika. Trodde jag faktiskt inte. Men alltså det är verkligen samma färg. Maroon och rosa. Maroon och rosa. Här har de vad heter den här? Neon, gula, heter någonting på Nike språk. Och här har de då mint istället. Så ännu ett par skor i samma färg. Men jag kör någon fot också. Jag gillar skorna, jag tycker de är jättesnygga. Det var bara lite... De är inte värda 2000 spänn. Och jag skulle kanske tagit en annan färg. Men som sagt, gulsvarta har jag. Vita har jag alldeles för många. Men det har släppts lite snygga färger, men inga så här speciellt. Detta är nog de snyggaste Curry 2-orna ändå, så att jag valde ju rätt på så sätt. Det har släppts lite editions och grejer och sånt här, men detta är absolut de snyggaste. Värda 1200-1300, absolut. Är ni i USA, köp ett par. Japp. Kör någon fot. De var faktiskt inte trånga och inte svåra att ta på sig heller. Jag vet inte varför jag tyckte det först. Jag snörjade ju inte upp dem ordentligt första gången jag hade dem på mig. Lätt att ta på sig. Sköna att ta på sig. De är inte alls trånga. Och jag tror nästan till och med att de är lite extra breda här. Vilket jag tycker om. Det är oftast därför jag inte vågar köpa nya modeller som jag inte har testat tidigare. Just för att jag har lite breda fötter. Men det var nice. Alltså... Faktiskt, jättenice. Sköna, lätta. Mycket, mycket klistrig sula. Jag borde nog inte göra så hemma i köket. Så här, som basiskor, de är säkert toppen. Men jag gillar dem. Snygga, sköna än vad jag trodde. Nice.